finns ingenting som kan stoppa mig. Det finns ingenting. Jag bara flyter fram som om livet var en ljudvåg. Jag är rätt komplicerad, jag är rätt svår att förstå. Rätt svår att nå. Jag är på den nivå där allt jag säger har en betydelse. Jag söker förnyelse och ett nytt sätt att tänka. Invänta framtidens nyckfulla händelser med förväntan. Väntar oftast alldeles för länge på min tid. Och jag tror att min tid aldrig kommer inträffa. Men jag fortsätter vänta. Samtidigt som jag hämtar inspiration från de sjukaste källorna. Där de konstigaste berättelserna gör sig hörda i sin sublima framtoning. Jag söker försoning med mig själv. Väljer den svåraste banan framåt för att utmana mig själv. Men utmaningen är oftast för överväldigande. Jag stod stilla när tiden stannade. Sluta tänk för en sekund. Ta dig till den plats inom dig som gör dig lugn. Och bara sjung ut dina känslor. Och bara sjung ut dina känslor. Snälla sluta tänk för en sekund. Ta dig till den plats inom dig som gör dig lugn. Och bara sjung ut dina känslor. Och bara sjung ut dina känslor.